Hallå allihopa, då var det dags för lite Overwatch här och det är ett kortare klipp. Jag märkte när jag sparade sådana här competitive matcher så blev de väldigt långa, en kvart plus då. Det var mycket prat, jag fick sitta och prata svinlänge och så tröttnade jag på mig själv och så bara fuck it, jag kan inte göra det här. Så jag får antingen editera dem ganska kraftigt eller så får jag köra lite kortare matcher. Men det här är i alla fall en snabb quick play, det är ju inne och kör lite soldier och... Och så, och vi har ingen speciell setup här, vi har... Folk väljer det de vill spela och så kör vi och jag försöker bara anpassa mig då. Så jag tänkte snacka lite om det, vad jag försöker tänka på då när man kör med... fullkomliga främlingar och man, jag vet inte vilken nivå de ligger på. Jag vet inte om de testar en ny gubbe eller om de kör den gubben de alltid kör eller whatever. Jag försöker helt enkelt anpassa mig och en sak som jag har märkt funkar för det mesta, det är faktiskt att spela väldigt... basic på payload, just på typ Numbani, Corrado, sån här, eller Corrado, det är lite fel, Dorado, heter det väl. Så, helt enkelt, även om man kör Soldier då, Soldier kan man ju flanka väldigt mycket med eftersom man har den här sprinten. Så man kan sprinta upp för trappen fort och fixa en nice vinkel när man ultar och såna här grejer. Och det är schysst och det behöver man kunna göra definitivt, men när man kör med främlingar då kan man inte ta ut svängarna för mycket. Då blir det kanske lite för avancerat spel. Och jag försöker bara spela så basic som mycket, så mycket som möjligt. Så basic som möjligt, så basic som mycket. Ja, ja, ja. Snubblar över orden. och då med det menar jag, för mig då är det, stå på payloaden så den alltid rör sig. Alla gunfight som man vinner ska sluta i att payloaden rör sig framåt. Om man skjuter 2, 3, 4, 5 pers och inte payloaden rör sig en millimeter, då har man gjort fel någonstans. Om jag ser till att vara mycket på payloaden och sen vinna gunfights, då vet jag i alla fall att den kommer sticka in i waypoints där då. Och det är samma när man försvarar de här payload-banorna. Om man inte stannar payloaden, man kan döda det andra laget hela tiden, men om man inte får bort dem från payloaden och man tar över payloaden så den inte rör sig framåt, då har man egentligen inte gjort någon jättenytta. Då det spelar inte så stor roll att man är bättre, det bättre laget när det kommer till att slaya ut eller frag out. Eller vad bättre man är, kan vara det bättre laget när det kommer till sikta och skjuta och alla de här grejerna. Men om man inte får resultat av det, så spelar det så stor roll att man är det bästa laget. När det kommer till just sikte då. För man är ju egentligen inte det bästa laget när det kommer till att vinna matchen. Då borde man veta bättre. Så därför tycker jag det är nice att spela väldigt basic på payloaden. Stå på den. Till och med när jag kör Widow så står jag på payloaden. För att man vill att den ska röra sig hela tiden. Och där är oftast en tank om de känner för att spela Reinhardt och så vidare. Då kan man stå, då får man oftast skydd. Healers har lätt att hitta en för man står på payloaden så att man behöver liksom inte springa runt och trycka på vad det nu är, need healing-knappen och stå vid sidan om så Anna måste vända sig om och skjuta uppåt på någon balkong. Jag menar, alla de här grejerna behöver man göra mot ett bra lag som står i vägen för en. Man kanske måste flanka och så, men för det mesta, speciellt i quick play och sådär, då kan man faktiskt spela så här väldigt basic och som ni ser här, vi kör inte med någon Reinhardt eller någon tank. Men det spelar så stor roll, för så länge vi vinner gunfights och tar oss vidare och puttar in bilen så behöver vi helt enkelt inte det. Det räcker att vi får mer kills och att vi uppfattar att vi får mer kills och kan springa då och köra fram bilen. Och sen så healar ju bilen också. Payloaden healar ju lite. Så om man inte kör med en healer eller healern är död, då är det schysst att stå över den rent allmänt, för då får man lite heal hela tiden. Och se att man möter en annan duell, en annan soldier i en duell, och det kanske avgörs på de sista 10 HP:na eller någonting, och du står vid bilen, då har du stor fördel av den lilla healen du får av bilen där. Så healen och bilen, det är så att man sitter och rimmar här. Men så det är verkligen bra att spela på det här sättet när det kommer till och när man inte vet vad man har för healers bakom sig eller vad teammates, vilken nivå teammatesen är på. Det var en snabb vinst, i alla fall en snabb klipp. Det var ett snabbt tips också. Testa det här om ni tycker det är... Om säger att ni vill spela Soldier eller McCree eller någonting, fast det inte är... Ingen väljer att köra healer. Och ni vill ha pyttelite regeneration här och var. Ställ er vid payloaden då. Testa hur det funkar för er.
Japp, ni får det så gött. Det var slut på klippet nu. Hejdå.